alla är snälla och att det kommer bli kul. Typ så. Mm. Och det gillar jag med mig själv, för det gör jag alltid till som emot och visar att jag tror alltid det bästa om folk tills någon är elak mot mig. Vi får lilla saker. Vad hatar du mest med dig själv? Jag hatar att jag är jävligt envis. Så jag är så här principmänniska. Så säger de nej så måste jag säga ja. Och säger de ja så måste jag säga nej. Trotsig. Alltså ja, faktiskt. Men jag vet inte, det beror på i vilka sammanhang. Men jag tror att det är mest att jag är envis. Jag står still på mitt svar och jag ändrar inte det. Det kan vara både det kan vara bra och dåligt. Ja. Oj. Jag hatar att jag aldrig blir mätt. Alltså på riktigt. Jag kan äta och äta och äta. Det tar aldrig stopp. Har du aldrig känt mättnad? Jo, men då är jag det så mycket så att jag mår alltså praktiskt sett jävligt dåligt. Alltså du vet att det går inte, för det är så mycket. Fan vad sjukt ändå alltså. Ja, men jag blir aldrig mätt. Alltså, det är störande för jag går alltid runt hungrig. Jag kan aldrig känna mig mätt på det sättet. Hur mycket äter du? Nej, men jag äter alltså fruktansvärt mycket. Jag äter 76 sushi-bitar en gång. Vänta. Va? Alltså jag hade dött. Jag hade dött alltså. Det är sjukt. Alltså ja, magen kan ju spricka. Har du kollat upp? Alltså hur din sex ser ut? Din sex ser ut? Den brukar inte hamna där. Men du fattar. Jag fattar vad du menar. Jag pallar inte. Nej, men på riktigt. Alltså jag kan äta, det finns ingen stopp. Och kött, alltså det ska vi inte prata om. Oj. Vad är din favoritmat? Nej, men om jag får välja. Jag äter kött. Bara alltså, bara kött liksom. Ja, jag älskar det. Vad för kött? Nej, men ryggbiff. Aha. Sådär. Så det är någonting som jag kan hata. Alltså det störa mig på. Ja, men ja, det kan vara ganska jobbigt tycker jag. Men alltså ska det vara typ någonting du stör på mig själv. Jag blir irriterad på mig själv att jag är så extremt ointresserad av sport och allt som har träning att göra. Jag vill börja träna för jag tycker egentligen att det är liksom ganska kul. Men så här, jag har inte intresset för det. Så här, ja, men visst, det är roligt. Så bara, fast nej. Så, så. Det skulle jag verkligen vilja. För det tror jag. Men vad skulle börja med så skulle jag nog verkligen liksom, göra det bra, tror jag. Men jag har inget intresse. Det tycker jag är jättetråkigt. Och det gäller alla sporter. Jag är dålig på alla sporter. Jag har aldrig liksom... Jag kan ingen sport alls. Så... Jag stör mig väldigt mycket på att jag är typ så här oallmänbildad. Det är ligger ju bara hos mig själv. Men alltså, ingenting alltså, som har med skolan att göra intresserade mig överhuvudtaget. Utan, ja, det stör mig lite grann. För att det är synd om mina kommande barn, typ. Nej, men alltså, man ska... Det är något du kan göra åt. Jo, fast ja, alltså, jag tycker det är skittråkigt. Nej, men för övrigt, alltså, om jag stör mig på någonting så är det väl så här, typ att jag är en sjukt dålig förlorare. Alltså, väldigt dålig. Ja. Och kör. Vad älskar du med dig själv? Jag älskar att jag är väldigt driftig och jag kan inte stå still och jag måste få något gjort. Jag kan inte bara sitta en dag och bara softa och inte få något gjort. Då får jag väldigt dåligt samvete. Och det är faktiskt nice. Alltså jag känner jättemånga som sitter bara och inte gör ett shit om dagarna. Och jag skulle få panikångest. Alltså. Jag måste verkligen... Varje dag så är det något... någonting kreativt jag måste göra. Det tycker jag att det är nice. Och jag njuter av det. Älskar mest för sin liv. Svårt. Kan inte någon av er tänka? Har ni någon? Ja, jag vet. Alltså det jag älskar mest med mig själv är i så fall att jag är så här... Jag har ett väldigt gott hjärta, trots att kanske inte alla får ta del av det, men det har jag. Och att jag är väldigt, alltså jag har väldigt mycket livserfarenhet. Jag har gått igenom väldigt mycket saker som kan hjälpa andra människor. Alltså så att jag kan hjälpa typ folk om de behöver min hjälp. Alltså, jag älskar ju ganska svårt, men något jag tycker, en egenskap som tycker väldigt bra om mig själv är att jag är ganska ödmjuk och ner på jorden. Och det är för att mina föräldrar fostrade mig så och för att mina erfarenheter har gjort mig till den personen. Men det tror jag att det är jävligt viktigt att ha. Och du då?
Alltså, jag gillar egentligen, även fast jag har liksom bitit mig, eller vad fan man säger, vad heter det? Ja, jag har fått liksom smaka på den då, liksom, att jag är väldigt godtrogen och tror gott om folk så här, från första början. Jag tycker det är, även fast man blir motbevisad och kan bli väldigt sårad och att folk utnyttjar den egenskapen, vilket jag märkt många gånger, så tycker jag att det är en bra egenskap att gå in med liksom inställningen om att alla är snälla och att det kommer bli kul. Typ så. Mm. Och det gillar jag med mig själv, för det gör jag alltid tills jag blir motvisad. Jag tror alltid det bästa om folk tills någon är elak mot mig. Och då, ja, men som vi pratade, som har pratat om, att då är det förtroendet borta. Liksom. Men ja, nej, men det gillar jag med mig själv. Hur punkterar man ditt självförtroende? Oj. Det är faktiskt jättesvårt. Oj. Jag tror jag har inte fått mitt självförtroende punkterat faktiskt. Än så länge, tror jag. Alltså jag som ändå jobbar inom som jobbar inom modebranschen. Alltså ens självförtroende kan ju brytas ner när man vill någonting så pass mycket och känner att man är berättigad till det, men ändå inte får det. Det kan punktera ens självförtroende. Men jag skulle nog säga att det kanske är väldigt tillfälligt också. Mm. Så det är ingenting som jag går runt och dras med. Men absolut, det kan påverka mig. Mm. Hur viktigt är ditt utseende för dig? Så. Ja, för mig är det jätteviktigt. Mm, ja. För mig är det jätteviktigt. Jag livnär ju mig ganska mycket på det. Mm. Så det är otroligt viktigt. Men samtidigt, alltså jag är ju alltid förespråkat liksom hälsa och utseende. Det är ingen som kommer före den andra. Utan båda går par i par. Och är man mån om sin hälsa så är man också mån om sitt utseende och tvärtom. Så ja, det är viktigt. Mm. Mm, alltså jag har tänkt på det där. Alltså mitt ut. Ja visst, alltså man kommer ju inte undan med ett bra utseende om du är en dålig person liksom. Så det är väl klart att, jag vet inte, alltså utseendet är väl, ja, men jag tycker det är viktigt att se fresh ut liksom, tycker jag. Faktiskt. Det tycker jag med. Alltså jag har, alltså jag tycker också utseende är viktigt, alltså för mig själv, inte så att jag skiter i jag ser ut, men jag har märkt att jag, i skillnad från många vänner och folk jag har träffat, är väldigt obrydd på många sätt. Alltså jag bryr mig verkligen, men jag är, alltså oftast så är jag osminkad. Det är liksom om jag ska göra någon sak, typ om jag ska gå och handla någon sån här, gå liksom till närmaste typ galleria eller köpa någon sak eller hämta någonting, då sminkar jag mig aldrig. Mm. Så den där grejen, jag har inga problem att gå ut bland folk, även fast folk kanske tar, liksom, känner igen och så har jag inga problem med att liksom vara ofixad. Så det är inte jätteviktigt för mig, men det är fortfarande riktigt vit liksom. Det är kul. Jag gör det mest för att jag tycker det är liksom roligt att, men jag tycker det är roligt att liksom greja och måla och fixa naglarna och liksom sådana där saker. Men det är inte så här, jag bryr mig inte om jag inte har fixat naglar. Mm. Så ja. Men utseendet är välmående också. Alltså, absolut. Du bryr dig hur du mår och du vet. Ja, absolut. Absolut. Men det är just det här liksom, kanske allra ytligaste, som det här med smink och liksom sådana där saker. Det är inte jätteviktigt för mig. Men sen är det ju klart att man vill ju se liksom fräsch ut fortfarande. Man vill se ut och må bra. Det är klart. Man vill inte se sjuk ut. Nej. Vem läser? Ja, till reklam kommer nu. Sitt kvar. Hur mycket tid lägger du på ditt utseende varje dag? Alltså typ när man fixar det på morgonen kanske. Jag tror jag blir klar på 20 minuter med allt. Mm. Jag tänkte säga något sånt också. Beroende på, ja men okej, om mitt hår är nyduschat och sånt så måste jag typ fina det och platta det och sen locka det i så fall. Oj. Så det tar ju tid liksom. Oj, ja det är... Alltså jag kan vara klar på en minut. Ja, jag också. Bara gå upp, sätta kläderna på, röka sig och sen bara pis. Borsta tänderna sen är man klar alltså. Okej, gud vad skönt. Ah, nej, men kanske en kvart, 20 minuter tror jag. Ja, 20 minuter. Det är väldigt bra för att vara tjej faktiskt. Ja, jag känner tjejer som tar alltså, 3 timmar på sig. Det där är sjukt. Alltså,
Därför när alltid när vi ska ut med henne så ringer jag 3 timmar innan. Bara, måste skynda. Men jag skulle inte säga att det tar så lång tid om man bara ska gå ut och äta. Även om det är bara på middag eller något sånt. Det skulle inte ta 3 timmar. Nej, alltså, det ska vara enkelt. Jag tycker det är nice när tjejer bara är så naturliga som möjligt. Mm. Sen är det klart att smink gör ju sin del också. Men helst så naturligt. Skulle du kunna utföra en plastikoperation och vad skulle du göra i så fall? Nej, alltså jag har tänkt på det där. Mm. Alltså jättemycket. Jag skulle kanske vilja göra någonting, men i slutändan, no. För att jag tycker typ att du har ditt utseende och alltså typ när du börjar så här typ redigera på ditt ansikte, typ ja, men göra till exempel vissa som gör mycket med läpparna. Jag tycker alla de ser nästan likadana ut. Typ. Mm. Alltså att det blir så här samma... Det blir tråkigt. Mm. Ja, men, det blir tråkigt att se ut på samma... Alltså sen om man kanske vill göra något lite grann. Typ om man typ har något komplext. Typ, att du vill kanske fly ut på något ställe för du typ tycker att det inte är så fint. Eller så. Då kan man absolut få lov att göra det. Men man kanske inte behöver ta det till en överdrift. Mm. Om jag skulle få lov att göra någonting alltså överhuvudtaget, då skulle jag så här... Fast det är inte ens plastikoperation, men jag skulle vilja typ byta ut mina tänder. Alltså jag hade velat göra såhär, vad heter det? Såhär porslinsfasad. Jaha. Skitsnyggt. Men måste man alltid vara berättigad för att göra någon förändring? Alltså som du sa nu, typ, så om man har komplex, måste man verkligen ha någon komplex? Om man inte bara vill göra någonting bara för att man diggar det? Jo, man kan, det får man absolut lov att göra, men jag håller inte med om att jag tycker att det är snyggt. Jag tycker inte det är snyggt med plasttuttar och sånt där. Okay. Jag tycker det är too much. Jag tycker det är jättefint att vara så här, ha sin kropp som man har den. Och sen om man vill typ få kanske större rumpa eller bli tajtare, då kan man ju typ gå till gymmet och träna. Faktiskt, jag tycker de här tjejerna nu för tiden, de har börjat flippa. Så de kör jättemycket plastikoperationer och i slutändan kommer alla se likadant ut. Så det blir fett tråkigt. Alltså det, jag håller med om den saken, att alla ser mer och mer lika ut. Liksom det är, folk som ser opererade ut ser ganska liksom... Det var syskon på något sätt. Men jag är absolut inte emot plastikoperationer. Utan det tycker jag verkligen är upp till var och en. Är det någonting man är missnöjd med eller liksom vill förbättra? Eller bara känner liksom så här... Men jag vill köpa mig ett par jättesnygga stora tuttar. För jag tycker det är snyggt och tycker jag det är helt fritt fram. Jag är jättenöjd med mina tuttar själv. Men jag är absolut inte främmande för att... Alltså kanske vill jag fixa dem efter man har fått barn eller något sånt. Mm. Ja, så det är väl det jag skulle göra i så fall om jag nu skulle operera mig. Då skulle jag spara den operationen till och med kanske liksom, när de hänger här nere. Något sånt. Ja, jag är verkligen inte emot heller. Jag tycker man ska göra det. Om man känner att man mår bättre av det, då kör. Tycker jag. Vara attraktiv och fattig eller oattraktiv och rik? Men alltså, jag är nog... För mig är det enkelt, attraktiv och fattig. Mm. Det handlar inte om utseende, det handlar bara om att jag tror man mår bättre med som människa inombords. Alltså fast vissa kan ju köpa kärlek med pengar, så vissa looks. Skulle... Faktiskt, vissa, alltså gold diggers, de faller för män som har pengar. Så jag tror att det är väldigt många faktiskt. I alla fall vad det jag har sett. Men jag tror de fortfarande inte mår bra inombords. När de tittar sig själv i spegeln och bara... Det spelar ingen roll hur mycket pengar du har. Den kan du aldrig köpa. Mm. Jag skulle hellre också vara attraktiv och fattig än rik. Och oattraktiv. Du då? Gud vad svårt. Alltså gud, det här var jättesvårt. Fast du kan ju alltså, bli liksom, attraktiv med, om det är jag känner lite så här... Men alltså så mycket spelar inte utseende roll för mig faktiskt att jag så här, jag är svinsnygg och ser ut som Victoria's Secret modell men jag bor på gatan faktiskt. Nej, då är jag mycket hellre ganska ful då om man är oattraktiv och har ett liksom ett härligt bra liv där man inte behöver oroa sig om mat på bordet typ. Så jag skulle säga oattraktiv och rik. Faktiskt. Snyggingar, tiden är slut.